Då tänkte jag köra tornspåret över Frösetornet. Se om utrymme finns på telefon. Nu kör vi. Ska lätta på allt i början, men lite utför. Det ligger bara 4:25 tempo var det kanske jag tar i. Spåret är 2,2 km tror jag. Det borde inte ta mer än max 15 minuter. Först av nya backen här. Nej, bortseglade. 4:32 tempo just nu. Den kommer snart att gå ner. Det är säkert 6 minuter. En kilometer på 4:34.
backar från helvetet. Sista biten. Strax sista knixen. Nej, vi har inte jobbat som fan. Det på strax för 6 minuter med det. Kommer sista backen lite nu.
Andra kilometern på 5.59. Ja, säkert blank. Säkert blank. Ja, backen är hemsk. Jag är nästan framme här. Ja, tornsparet är 2,17 på 11.30 någonstans. Strax innan kanske. Ja, det är det. Hej.